du före, tänker jag. Hej, välkomna. Vi befinner oss i Solna, utanför myndigheten Trafikverket. Där vi idag kommer att se en gemensam klimat- och cykelaktion. Vi har Cykelaktion Stockholm. Vi har Cykelfrämjandet i olika kretsar från Kristianstad, från Västerås och från Stockholm. Och vi har klimatrörelsen Extinction Rebellion. Med en liten blomma till er. Så är jag här för att berätta att det just nu påbörjas en klimat- och cykelaktion här vid Trafikverket. Men vi vill vara tydliga med att vi har liksom inget emot enskilda personer som arbetar här. Vi vill vara lugna och snälla och trevliga. Vi har ett öppet brev till myndigheten som vi lämnar över. Tack så mycket. Anledningen att vi har vitmålade cyklar, det här är ett vanligt använt grepp inom cykelaktivism som kallas ghost bikes. Där man vitmålar cyklar och ställer ut på platser där cyklister har omkommit i krascher, kollisioner med motorfordon. Och det är en del av vårt narrativ av våra krav och berättelser med aktionen idag att vitmåla cyklar, för vi menar att Trafikverkets agerande dödar människor, oskyddade trafikanter och faktiskt allmänheten och framtida generationer. Vi kommer närmare in på det här. Jag ska läsa upp ett öppet brev som skrivit till myndigheten. Jag ska också kontakta dialogpolisen. Vi står inför en än värre klimatkatastrof om vi inte drastiskt minskar våra klimatutsläpp. Hur vi transporterar oss har en stor påverkan, inte bara på klimatet utan även på vår hälsa. Trafikverket är den statliga myndighet som, enligt dem själva, ansvarar för långsiktig planering av transportsystemet för alla trafikslag samt för byggande, drift och underhåll av statliga vägar och järnvägar. Trafikverket har dock under otaliga år kritiserats för att prioritera bilen och på så sätt förbise eller ignorera andra trafikslag, såsom cykling. Ja, tack Björn som läste upp det öppna brevet som vi har överlämnat här också på Trafikverket. Vi kanske kan prata med någon av aktivisterna som deltar i den här aktionen. Hej, vem är du? Hej, hej, Thomas heter jag och kommer från Cykelfrämjandet i Kristianstad, lokalkrets där. Varför är det bättre med cykling än andra fordon? Oj, det tar inte så mycket plats i städerna, men har jättestora hälsovinster utav det och klimatvinsterna är också superstora eftersom man får inte så mycket utsläpp. Mm. Så att det hade varit en win-win situation för jättemånga människor om fler började cykla. Vi har ungefär 13% av resorna i Sverige görs med cykel idag. Och den andelen hade man lätt kunnat fördubbla om man hade finansierat satsningar. Ja, du sitter fastlåst här i cykeln. Varför sitter du här? Ja, som min medaktivist uttryckte väldigt många kloka ord. Vi är här för att protestera mot att Trafikverket kontinuerligt prioriterar bilism framför cyklism. Mm. Och det har jättemånga olika orsaker att de borde göra tvärtom. Mm. Så därför har jag valt att låsa fast mig här idag och protestera så länge vi kan tills Trafikverket kan tänka sig att möta våra krav. Mm. Och som sagt, du har låst fast det här. Kanske folk undrar, varför låser du fast det? Låsa fast sig i allmänhet i aktioner blir ju ett sätt att hårdare blockera eller använda fysiska föremål för att kunna vara kvar på det stället man vill blockera eller ockupera en längre tid. Och visa att vi menar allvar med den här aktionen. Mm. Du är också fastlåst här. Ja. Hur känns det? Nej, men det är obekvämt. Mm. Det kan ibland finnas en bild av att det är liksom ett väldigt glättigt förehavande att hålla på med klimataktivism. Man gör det för att det är väldigt roligt och peppande. Och det finns sociala aspekter som är givande och att göra någonting som man upplever är meningsfullt och som har en reell påverkan. Mm. En chans till en reell påverkan. Men
Det är också någonting som är oavlönat, som tar tid, som håller mig från min familj som jag gärna hade varit hemma hos och som sätter ett tryck på min hals just nu. Mm. Och det här obekväma, det här obehagliga är ju liksom också någonting vi vill lyfta i den här aktionen. Men som du säger, det är andra sätt som bilismen skadar. Så om det är ett par hundra som dör i trafikolyckor så räknar vi till en 7-8 tusen årligen som dör i förtid på grund av luftföroreningar som i huvudsak kommer från vägtrafiken. Mm. Klimatet är en av huvudanledningarna vid sidan av själva cykelinfrastruktur som gör att jag är här. Och Trafikverket har länge haft uppdrag att se över klimatutsläppen från vägtrafiken. Mm. För ett par år sedan så kom man fram till i en rapport att var 3 av 10 bilar i städer behöver bort för att vi ska ha en chans att nå klimatmålen. Mm. Då tänker man, det blev väl ett stort ståhej i media kring det. Mm. Nej, det som hände var att ledningen på Trafikverket gick in och höll tillbaks och begravde den rapporten. Mm. Nu senast... Varför tror du det är så då? Jag tror att det är ett beskt piller att svälja. Mm. Att aktivt minska bilism. Mm. Vi har kört in oss i en rondellig återvändsgränd. Och vad skulle du önska att Trafikverket gjorde om nu de tänker att det här är en aktion, svenska folket vill att vi gör någonting ordentligt för klimatet? Vad skulle de kunna göra? Men Trafikverket är ju en expertmyndighet. De kan ju räkna på riktigt och inte bara med magisk matematik. Mm. De skulle kunna leva upp till sitt uppdrag och samhällsansvar att informera makthavare och politiker om hur läget faktiskt ligger. Istället för att begrava rapporter om att vägtrafiken behöver minska och trolla bort utsläppen så kan man istället informera och säga att vi klarar inte de här utsläppsmålen. Vi krisar. Vi fixar inte det här om vi inte får tydliga uppdrag i våra regleringsbrev från regeringen om att minska vägtrafiken eller på andra sätt klara utsläppsmålen. Vi har nu lämnat Trafikverkets lokaler och nu står vi här och samlar upp oss lite grann efteråt. Så vi har Björn här som var med inne på aktionen. Vad var det som föranledde att aktionen avrundades? Vi fick till ett möte med Trafikverkets presschef som kom ner och pratade med oss. Ja, vi var inte inne på kontoret utan han pratade med mig när jag satt fastlåst. Vi utväxlade lite tankar och så om verkets arbete, vad de har rådighet över och så vidare. Pratade oss aktivister sinsemellan och landade vid att Trafikverket är så pass trasigt att vi inte kan hoppas att en eftermiddagsaktion liksom lagade, utan att vi hoppas ha satt igång någonting nu, både inom verket, vi bjöd in anställda att ha kontakt med oss, men också att vi har satt igång oss själva i att göra aktioner mot Trafikverket. Vad rör sig i tankarna för dig, Ester? Det här med samarbetet för mig har alltid varit jätteviktigt. Liksom för att jag tycker att det här med kroka arm med andra organisationer och rörelser är det som behövs. Men också kunna göra olika typer av aktioner som gör att ribban är, liksom, det är lätt att vara med. Så jag är jättenöjd med det. Det känns som att det bästa med dagen. Och så känner jag också att det blev ett delkrav blev vi uppfylld i och med att vi fick ett samtal. Men också framförde att vi kommer tillbaka om det inte börjar hända någonting. Så det känns som att jag börjar längta till att komma tillbaka redan tillsammans med er. Så det känns jättebra. Strålande. Verkligen. Ja.